Ja, kära vänner, jag har ett upplägg som jag nu bara 2 minuter innan så tänkte jag, nej, kan jag inte få ta det här istället? Så jag tänkte riva sönder upplägget, vi får se hur det går. Men det är när jag ser er allihopa här samlade. Jag är alltså professor i historia, jag har disputerat i politisk historia om kommunistpartiet i Sverige under andra världskriget, så jag är en riktig historiker från början. Och sen blev jag professor i kvinnohistoria på slutet på 80-talet efter en enorm strid där man föredrog en man som var jätteduktig i socialhistoria och jag bråkade och vann. Och sen har jag varit adjungerad professor i historia med inriktning mot genus och välfärdsstat så, i Stockholm. Och nu är jag jättegammal så jag behöver inte göra såna här saker. Och det är klart att på tåget upp så tänkte jag, varför gör jag såna här saker? Men nu när ni sitter här, kära vänner, så ska vi väl se. Jag tänkte att det ska handla om det här genusbegreppet som har blivit, som cirkulerar runt nu och som uppenbarligen väcker så otroligt upprörda och häftiga känslor. Och det är någonting som hela det här området har gjort ända från början. Det finns en sån nervositet kring hela fältet och som har att göra, ja det kan vi ju diskutera liksom varför det är på det viset. Men min poäng är att visa lite grann på hur man konstruerar det här lilla ordet eller vad det betyder, hur man gör. Och sen också om jag hinner med det, lite grann om hur det har format svensk historia. Så. Men först då, kunde jag inte låta bli, ni måste få höra det här. En hona är som en steril man. Honan är i själva verket hona på grund av ett slags oförmåga. Det vill säga hon saknar förmågan att koka ihop sperma ur näringens slutpunkt på grund av kylan i sin natur. Aristoteles. Eller vi kan ta den här också. Vad gäller för att det antika tänkandet kring manligt och kvinnligt har spelat en enorm roll. Alltså, fortfarande gör det ju det. Och vad gäller den individuella naturen i kvinnan dålig och ofullgången. Ty den aktiva kraften i den manliga säden strävar efter skapandet av en perfekt likhet i det maskulina könet. Undrar hur det är med översättningen där. Medan skapandet av kvinnan kommer ur en defekt i den aktiva kraften eller från någon materiell indisposition eller från någon yttre påverkan som den sydliga vinden när den är fuktig. Ja. Här skulle vara väldigt frestande liksom att prata om det antika tänkandet kring manligt och kvinnligt, aktivt och passivt, men vi hoppar vidare. Det här lever ju kvar inne under medeltiden, framförallt då bland vetenskapsmän och så vidare. Och Thomas av Aquino, han talar om det här som en självklarhet. Bland perfekta djur tillhör den aktiva skaparkraften det manliga könet och den passiva kraften kvinnan. Ni börjar, ni som är klyftiga här, och det är ni allihopa, så ser ni ju redan att det har bildats liksom två staplar, va? Där man kan se så här. Mm. Aktiv, passiv, manlig, kvinnlig, själ, kropp. Eftersom kvinnor är svagare både till själ och kropp så är det inte förvånande att de kommer under häxkraftens förbannelse. För när det gäller intellekt eller förmågan att förstå andliga ting tycks de komma från en annan natur än män. Kvinnor är, vad förståndet angår, som barn. På grund av sina modersinstinkter, det där var alltså Malleus Maleficorum eller häxhammaren som då var det vetenskapliga verk med vilket man skulle spåra upp kvinnor eller en del män också, men framförallt kvinnor var det som, och bränna dem på bål då. På grund av sina modersinstinkter visar kvinnan dessa egenskaper empatiska, till exempel, gentemot sina barn i hög grad. Därför är det troligt att hon ofta kommer att utsträcka dem mot sina medmänniskor. Mannen är rival med andra män. Han livas av tävlandet och detta leder till ambitioner som lätt omvandlas till egoism. Dessa senare egenskaper tycks vara hans naturliga och olycksaliga födslorätt.
Det är allmänt accepterat att det hos kvinnan finns en intuitiv kraft, en snabb förmåga till varseblivning och kanske till imitation, mer så än hos män. Men några, åtminstone utav dessa gåvor, utmärker lägre raser och är därför ett förgånget och lägre stadium av civilisationen. Charles Darwin. Om människans ursprung, liksom, eller känner. Ja. Ja. Ja, och kvinnan. Nu har vi kommit till slutet på 1800-talet här. Ja, och kvinnan. Det här är ett brev skrivet utav en utav Sveriges främsta författare till sin vän, biologen Bengt Lidfors. Ja, och kvinnan. Tänk när vi börjar avslöja henne på allvar. Hur tror du att det är beställt med hennes ägg? Har du sett ett kvinnoägg? Nej. Jag? Nej. Men Buffon, som är en jävla man, har funnit befruktade ägg i hannarnas sädesled. Sådär. I hannarnas sädesledare. Har du mod att tänka ut tanken? Det är mannen som lägger äggen och kvinnan är fågelboet. Hon kan ersättas, undanskaffas. Och det är ju Strindberg då, som ni alla vet. Ja, vi kan ta något som kommer lite närmare. Till syvende och sist måste de anatomiska skillnaderna mellan könen komma till uttryck i psykiska konsekvenser. Här har ni en av de stora grundtankarna i genusgörandet. Förstår ni? Det är alltså de biologiska skillnaderna som ger upphov till skillnader som sitter här, så att säga. Förmågor, kunskaper och så vidare. Det är så man gör genus. Och det främsta genusorganet, det sitter alltså inte här, utan det sitter här, så att säga. Det är där man skapar skillnad. Det är det som de här exemplen ska ge exempel på. Så nu tar vi det här igen. Till syvende och sist måste de anatomiska skillnaderna mellan könen komma till uttryck i psykiska konsekvenser. Den här tar ni nog nu. Effekten av penisavunden har vidare sin del i den fysiska fåfängan hos kvinnor. Eftersom de är tvungna att högre värdesätta sin charm som en senkompensation för deras ursprungliga sexuella underlägsenhet. Freud. Men det tog ni, va? Vi kan ta den här och hoppa lite längre fram till 1970-talet. En kvinna kan bara förvänta sig att producera omkring 400 ägg under sin livstid. Av detta kommer ett maximum av 20 att konverteras till friska barn. Kostnaderna för att föda och uppföda, det är relativt sett enorma. Som kontrast frigör en man 100 miljoner spermier med varje ejakulation. Edward Wilson on Human Nature. Mm. Och här har vi en som är ganska aktuell för idag. Det är Nils Uddenberg. 2000-talet har vi kommit till. Men det faktum att kvinnor söker sig till vissa yrken och män till andra behöver inte i sig vara ett uttryck för ojämlikhet eller patriarkalt förtryck. Orättvisorna består snarare i att sysslor som lockar kvinnor, exempelvis vård, är sämre betalda än sådana som lockar män. Ja, och hur kan det komma sig att de är det på det sättet? Ja, alltså, det är så kul det här. Det här var ju någonting som jag ägnade mig åt med stor iver och skrev då. Den här boken om genus, den kom ut 2002. Och den handlar just om hur man konstruerar de här skillnaderna, hur man skapar de här stereotypa varelserna. Men redan innan dess hade vi ju haft ett behov. Alltså jag tillhör ju det jag kallar för tredje vågens feminister. Den första, den skvalpar upp där kring franska revolutionen. Mary Wollstonecraft och så vidare. Den andra kommer införandes i slutet på 1800-talet och kräver rösträtten. Den tredje, den kommer då på 70-talet från väster, från USA och så här. Och jag har sett att det har liksom legat och mullrat under hela 50-talet när det bryter ut. Så att jag är med då i denna tredje våg. Och det är klart att... och vi började då forska. Vår fråga till forskningen, det var så här kan jag berätta. På Historiska institutionen i Stockholm på 1960-talet
så var det en kvinna som hette Hjördis Levin och som tyckte att hon skulle forska om preventivmedel. Det ansågs inte vara ett lämpligt ämne för historieämnet. Det var liksom lika fult som att skriva jag i en text som var så att säga vetenskaplig. Allting som hade med kön eller det här att göra, det där, ansågs på något vis inte höra till det vetenskapliga. Och det är ju det här som vi försöker ändra på. Det är det här som vi med hjälp av det här lilla ordet genus försökte att sätta fingret på. Att visa att det här spelar en roll. Inte bara liksom för att få med kvinnor in i historien, vilket är väldigt svårt kan jag tala om med tanke på att de oftast har varit undanskuffade. Men att få med liksom det här talet, förståelsen av det manliga, det kvinnliga, vilken roll som det har spelat i historien. Inte bara för att se på hur man har format kvinnor utan framförallt kanske, och det här är underbeforskat som 17 tycker jag, och det är ju maskulinum, det manliga. Mycket av det här talet om kvinnan som en underordnad, ofullkomlig, ofullgången, passiv, blöt till antika tänkande, till skillnad från det manliga som är hett, aktivt, rörligt och så vidare, tycks ju gå ut på bara att skapa en han. Nåväl. Så vi behövde ett ord, vi behövde ett begrepp för att liksom visa på betydelsen utav det här, utav det som vi kallade för den kvinnliga underordningen. Det gjorde vi på den tiden. Kvinnor sa vi, vi klumpade ihop allihopa. Kvinnor, vi kvinnor, det fanns en tidskrift som hette det också, är generellt sett underordnade män. Vilket naturligtvis ifrågasattes hela tiden. Därför att det finns ju de som menar... jag ska inte gå händelserna i förväg. Nu ska vi se. Och det fanns ett ord då. Som hade funnits ganska länge. Och det är ju ordet könsroll. Men problemet med könsroll... Alltså det hade börjat användas... Det var ett sociologiskt begrepp som började användas på 50-talet. Och det var ett fantastiskt ord när man ville börja på nytt att sätta ljuset på kvinnors plats i samhället i Sverige. Liksom, för att könsroll var så neutralt. Det var så lidelsefritt på något vis. Va? Det var en roll man spelade. Man kunde spela en annan roll. Vi tyckte att det var för ytligt. Och dessutom så var vi självklart influerade från USA där man pratade om the sex gender system. Alltså könsgenussystemet, sa man. Men vi ville inte ha, eller jag ville inte ha ordet kön, därför att jag visste ju då, eller jag vet fortfarande också, att det finns inget ord som det darrar om så mycket här i världen som ordet kön. Det var mycket bättre att försöka hitta ett lidelsefritt ord. Ett ord som just genus, som är latin och betyder slag, sort. Ja, men ni vet, det är samma som i generation, generera. Och poängen var då när vi började, fanns ju bara som han, hon, den, det. Notera att vi har den i svenskan. Jag tycker det är onödigt med hen, så nu vet ni hur reaktionär jag är på den punkten. Men genus i alla fall. Så att vi slogs för detta, och det var en kurs på Arbetslivsinstitutet 1984. Så hade vi den första om genussystemet i arbetslivet. Vi hade ingen aning om vad det handlade om, men vi försökte titta på det i alla fall. Och så småningom så växte det fram tankar och idéer kring vad det här var för någonting. En poäng var ju samma som könsroll, nämligen att det här är någonting som är format. Det här är någonting som är gjort. Det här är inte någonting som är av Gud given eller som biologin och naturen och generna liksom manar fram. Utan det här är faktiskt en av de stora memetiska historierna i världshistorien. Just detta manligt och kvinnligt. Oerhört fascinerande. Och det mest fascinerande är att mönstret är sig så likt. Fast man sedan använder sig av olika byggstenar när man ska liksom legitimera varför kvinnor inte ska ha rösträtt till exempel. Det sitter ju alltid här. Va? På 1800-talet så menade man att just kvinnors reproduktiva förmåga att föda barn
Det gjorde att kraften togs liksom från livmodern och så drogs den upp då i hjärnan för att liksom hjälpa till med havandeskap eller överhuvudtaget med den kvinnliga fysiologin, hade mycket besvär med det här. Vilket gjorde att hon inte var lämplig då för högre studier och så vidare. Ja, men mycket sånt. Men alltså poängen med latin är att det handlar om båda könen, inte bara om kvinnor. För det har också varit ett typiskt exempel i världshistorien att man liksom har föst åt sidan. Det spelar ju ingen roll. Det här är historia, det är någonting som män gör. Samhällsvetenskap, det är män. Det här har ingenting med kön att göra. Men just med genus så menar jag att vi får ett redskap som visar på att jo, men det har det. Fast hur vet vi inte riktigt alltid. Det tillskrivna könet, alltså tankar, traditioner, åsikter, föreställningar om manligt och kvinnligt. Det var lite av det som jag, de här citaten i början skulle ge en liten aning om. Det gick kanske lite för fort, men ja, det var bara för att ni skulle få en liten glimt av det enorma tal som har försiggått genom årtusenden. Framförallt om den här egendomliga gestalten i bestämd form singularis, nämligen kvinnan. Så fort ni stöter på kvinnan eller mannen, liksom även nu, då vet ni att det rör sig om såna här stereotypa former. Nåja. Och sen effekten utav det här. Effekten av det här har ju varit enormt. Alltså det är det. Det är där i som vi kan se liksom underordningen, hur den har liksom legitimerats utav föreställningar och tankar om att kvinnor då på grund av sin hystera eller på grund av någonting annat inte har kunnat ha samma kognitiva förmågor, samma hjärnkapacitet, samma hjärnvolym, samma begåvning, samma... Det sitter allt det här som män. Och sen dialektiken här fram och tillbaka. När Darwin till exempel skriver om kvinnor som det mera passiva könet som har en intuitiv förmåga för att härma och imitera men kanske inte skapa sig kraft på samma sätt som män, så är han, där är han sociobiolog faktiskt. För han ser sig omkring i världen och han ser kvinnor som sitter, han är medelklass, som sitter där på så... De här egendomliga kjolarna de hade och där kvinnor aldrig fick möjlighet heller att expandera. Det som är väldigt spännande, som jag tycker är väldigt spännande, och trots att de här tankarna är då mellan 15-20 år gamla, så är det ju ändå, tycker jag, det här är inte fråga om ett teoretiserande som ligger på en normativ nivå, utan det här är ett teoretiserande utav en historiker. Det betyder att det bygger på empiri, det är hopsamlad empiri. Evidens kanske man säger nu för tiden, jag vet inte riktigt, men i alla fall, om man ser det på en aggregerad nivå, så ser man hur de här relationerna mellan manligt och kvinnligt i olika samhällen, i olika sammanhang, har just det här mönstret i särhållning, segregering och sen det här som jag då i brist på bättre kallade för den manliga normen. Den manliga normen, ja, det är bekymmersamt, men vi ska få se. Och den här segregeringen, det kan man se då, och vi var ju så intresserade då på 80- och 90-talet i Sverige av att titta just på när kvinnorna började gå ut på arbetsmarknaden, hur den liksom segregerades. Att det blev som en total uppdelning även där liksom. Och vad krävdes det då för att vi skulle få någon form av liksom hopsmätning? Och det kan man ju fråga sig fortfarande. Platser, sysslor, egenskaper. Nu ska vi se att jag gör rätt här då. Ah, jag tittade i thesaurus. Det är möjligt att det inte finns nu längre. Men då när jag tittade i thesaurus då så såg man att om man slog upp ordet man så fick man upp det här. Så. Och det var ju fascinerande. Många betydelser. Man är liksom, ja, som ni ser. Det som fascinerar mig väldigt mest nästan, det är ju det här. Här kommer en annan. Att vara man, det är att vara människa. Mm. Och tittar man, ja, här har vi den utvecklingen utav historien. Den brukar illustreras på det här sättet, va? Och så har vi kvinna då, synonymer i thesaurus. Och det här är ju bra. Alltså,
Vad betyder kvinna? Jo, det betyder kön. Och då förstår man att ordet genus kan vara en poäng att använda liksom, för att kunna just analysera sånt här. Och inte bara det. Man ser liksom att synonymerna är alla antingen huruvida det här könet är ungt eller gammalt eller om det tillhör en man eller inte. Så. Ja. Det är mycket att säga om det här. Och där har vi då kvinnohistoria. Jag var redaktör för den här. Och när jag såg, de hade skickat den här boken till mig med det här omslaget, så blev jag så upprörd så jag slängde det i golvet. Tänkte jag, ja, här ska det gullas in då med lite kvinnohistoria. Och jag, men den är ju ganska söt. Sen utvecklade jag en tanke om hur ska man kunna använda det här som historiker? Hur ska man kunna se på det? Hur ska man kunna föra ner det från den här mönsternivån, den här aggregerade nivån, den här stereotypa nivån till en mer hanterbar nivå och se på vilket sätt som det verkar i samhällen och så vidare. Och då tänkte jag, inspirerad av norska sociologer, att ordet kontrakt. Vi tänkte mycket kring det här, eller jag tänkte mycket kring det här ordet kontrakt, för det låter ju som det är en ömsesidig överenskommelse, men det behöver ju inte nödvändigtvis vara. Men det är alltså föreställningar om vad män och vad kvinnor ska göra, vad han ska göra, vad hon ska göra. Ett slags idealtypiska föreställningar, både på en sån här normativ nivå, vad en man bör vara, vad en kvinna bör vara, vad de bör göra och så vidare. Och det här, poängen med det här kontraktstänkandet, det är ju att man kan se att det skapar ju, man föds in i det här, så det skapar ju självklart en slags idé om, ja men så här är det. Det är så här världen ser ut. Det här skapar legitimitet liksom. Det här kan vi, och samtidigt det som jag kom på så småningom, det var ju det här liksom, att det skapar en slags rationalitet hos både män och kvinnor att förhålla sig till det här kontraktet, till de här stereotypa uppfattningarna om manligt och kvinnligt. Så man agerar med. Och då inser man ju att hur är, jag fick kritik för det här. Det var så deterministiskt menade man med det här mönsterseendet och med det här kontrakten. Och det verkade liksom så hopplöst på något vis. Ska vi aldrig komma ur den här smörjan? Men det är ju tvärtom så att med det här så har man som en liten modell en möjlighet att se när funkar inte det här? När blir legitimiteten ifrågasatt? När ställer sig kvinnor upp eller män för den delen och säger ja men det här kan jag? Och det är då man kan tänka sig som perioder utav krig eller man kan tänka sig andra former utav omkringliggande händelser som gör att de här självklara idéerna upphör att vara självklara. Eller att de cementeras. Ja. Så tänkte jag. Och där tänkte jag sen börja med att berätta. Nu ska vi se här om det inte blir för hoppigt. Där tänkte jag sen, jo men det kan nog gå. Att ge lite föreställningar just om hur jag har analyserat det med den svenska historien som material, liksom. Funkar det? Jag hade redan 1979 försökt att skriva en bok om den svenska arbetarrörelsens historia och försökt få med kvinnor in i den här historien. Men nu är det ju så att historia, man traderar ju från generation till generation, men också när det pågår, som nu januariöverenskommelsen, den skrivs ju in. Det blir en sån här händelse som kommer att finnas med i historieböckerna. Och på det här viset så skapas en massa självklara händelser som man inte kan hoppa ifrån. Och med de självklara händelserna så var det så lätt att få med kvinnor, måste jag säga. Men om man satt på sig de här genusglasögonen, eller vad vi ska kalla det för, började fundera på vad är det här för någonting? Hur ser det ut? Kan man få med genus in i den svenska historien? Spelar det någon roll? Så kan man börja titta på uppbyggnaden. Här har ni ett propagandanummer av Socialdemokraten 1892 när man kämpar för 8 timmars arbetsdag. Och titta nu. Det här är liksom samhället sådant det är. Det är män som är grovarbetare och arbetar 12-14 timmar. Här har vi huvudpersonen. Det är huvudpersonen. I
det socialistiska tänkandet, i det liberala tänkandet, i det konservativa tänkandet, i det biologiska tänkandet, i alla vetenskaper som expanderar under 1800-talet, så är liksom exemplet, huvudpersonen, den man argumenterar kring och forskar kring, det är män. Så det finns en bias här som man skulle kunna komma åt. Så där ser det ut i eländet, och så där kommer det se ut sen när det utopia har genomförts, när vi har fått socialismen i Sverige. Då är det 8 timmars arbetsdag och det är fortfarande bara män som arbetar. Och sen ser ni något lustigt litet bollspel där i mitten. Det är fritiden. Och kvinnorna, vad gör kvinnorna? Ja, men vad gör kvinnor? Jo, men de står och tittar på. Ja, det är vad de gör. Det har de fortsatt att göra, kan jag säga. Och här har vi sen då meningen med livet och drömmen. Det socialistiska paradiset. Hemmet med den skötsamma arbetaren, kvinnan, hemmafrun och så vidare. Så att... Ja, där har vi dem och här har vi drömmen. Och det gick ju liksom lite på tvärs emot den. Här har vi också, ser man också att det här är strid mellan män inom arbetarrörelsen. Att jag tar arbetarrörelsen som ett exempel på den svenska historien, det får ni förlåta mig, för det är det som jag har haft som forskningsobjekt. Och här ser man också att det här är en manlig rörelse. Det här har ingenting med kvinnor att göra. Så kvinnorna inom den socialdemokratiska arbetarrörelsen, inom fackklubbarna, inom den anarkistiska, de försökte få komma med. Så de lämnade in en motion till kongressen 1911 där de skrev om att män som hade gjort kvinnor med barn borde straffas som strejkbrytare. Och ni vet, på den tiden så var, då satt man in just i tidningens strejkbrytare. Då gjorde man det som en begravningsannons med ett svart kors och sådär. Den här motionen från de här kvinnorna i Norrköping, den blev så hånad. Den kallades för fru Anderssons missfoster. Mm. Så. Utan kvinnorna... Och här ser vi hur den segregerande tendensen finns ju här väldigt tydligt. Utan de försökte ju då själva att skapa sin egen bild. Och Morgonbris heter deras tidning. De manliga socialistiska tidningarna, vet ni vad de hette? De hette Brand. De hette Stormklockan, hette de. Och här kom då den kvinnliga Morgonbris. Mm. Och på mitten där... Så ser ni en gestalt som spelade stor roll för kvinnor och deras sätt att förhålla sig till världen och strategier. Det är någon som vet. Ja. Ellen Key. Tant Ellen. Ja. Som då manade kvinnorna till att utveckla sin särart, sin egenhet, sin erotiska egendomlighet som hon sa. Och därmed lockade många kvinnor från att utbilda sig. Ja. Jag hoppar kriget, tror jag. Det är första världskriget. Det var bara för att det ska ha något roligt att titta på. Men också för att det är kvinnor som gick i de här proteströrelserna för att försöka skaffa sig mat. Vid den här tiden ännu liksom så är ju, har vi ju inte fått någon rösträtt för kvinnor. Den allmänna rösträtten som jag fick lära mig när jag gick på och läste historia på 60-talet i Stockholm. Vi fick allmän rösträtt i Sverige 1907-1909. Och sen fick vi kvinnlig rösträtt 1919-21. Så var det. Där ser ni också ett exempel på det här normtänkandet. Liksom. Det allmänna. När kvinnor kommer till så ska det liksom utmärkas. Det blir kvinnlig rösträtt. Eller som vi har än idag. Vi har liksom mänskliga rättigheter är också kvinnliga rättigheter har man hört ibland. Ja. Så det finns ett problem här. Och jag tror att det är kring det här tänkandet som har varit så länge. Och som liksom hela vår kultur har byggt upp på. Att det är mannen som är människan och kvinnan som ett slags bihang. Det är här som vi har underordningens rot på något vis. Va? Förstår ni? Inte i någon slags elak, våldtäktsliknande makt. Utan just i det här mera... Tänkandet kring mannen, människan. Liksom. Det är inte så lätt att komma undan med tanke på att det är inbyggt då i de flesta vetenskaper. I alla vetenskaper ska jag vilja säga. Ja. Så det tar lite tid att ändra på. Men vi får alltså
rösträtt då. Vi får riktig allmän rösträtt. Vi får även kvinnlig rösträtt. Och den här bilden vill jag bara visa er för att jag tycker den är så söt och jag brukar visa den. Det här är i den socialdemokratiska tidskriften Naggen. En skämtidskrift, och den visar då känslan hos män eller hos den här satirförfattaren, lite självironiskt, vad som kommer att hända. Det här är vad som kommer att hända. Om den här ordningen mellan kön, som jag kallar för en genusordning eller genussystem, om det här bryts liksom, om de får tillgång, om de kommer in i våra klubbar, om de kommer in och tar ifrån oss vår makt liksom, om de är så oförskämda så att de ska disputera, titta där med hatten, om de börjar röka pipa, om de, ja, då är det ute med oss liksom. Där sitter han, sista mannen, och på den här krukan, den är förseglad då, och så står det i lacket FKPR, föreningen kvinnans politiska rösträtt. Ja. Mm. Oh. Men det gick ju igenom. Och nu ska få se en annan bild som i samtiden, som fanns i en tidskrift som heter Tidevarvet, som hade bildats av de liberala kvinnorna. Och den ger ju en helt annan bild. Man riktigt känner liksom den här klaustrofobiska skräcken för att gå ut i den stora världen i livet. Och sköta sig där som en man, som det heter. Ja, herregud. Nu ska vi se att jag inte vålar bort mig här totalt, utan att jag får lite ordning på saker och ting. Mm. Nej, det var det. Nu till historien. Ja. Ja, och det här är bara för att visa då det första valet, första riktiga demokratiska valet i Sverige 1921. Där det blev 5 kvinnor som röstades in. Och besvikelsen var ju enorm efter alla dessa år. Och det skulle visa sig under hela mellankrigstiden att det är det här som är lite grann ett problem. Va? Med det moderna projektet överhuvudtaget, alltså som kommer i slutet på 1700-talet och som sen som innebär sekularisering, Guds död, med den nya ekonomiska möjligheterna som industrialiseringen är, så kommer det att verka liksom som att den gamla genusordningen som bygger på segregering, att den blir liksom, den kommer att stå i vägen för det moderna projektet. Och i en demokrati som vi får nu i början på 20-talet, så är alla väldigt osäkra om vad är det här för någonting. Och framförallt så ställer de sig ju den här frågan som Daniel Defoe ställde en gång i världen. What's the use of women? Det är det manliga viet som undrar. What's the use of women? Och det undrade Per Albin också. Han, vet ni vem Per Albin är? Ja, det vet. Vi ska se. Ja. Den här måste ni få först. Det här känner ni säkert igen många av er. Det här är från Kosackvalet som det kallades för 1928. Det hade gått 10 år. Det var bara några kvinnor som satt i riksdagen. Ingen i regeringen överhuvudtaget. Regeringarna hoppade fram och tillbaka. Det var osäker parlamentarism och så vidare. Högern var inte särskilt, eller allmänna valmansförbundet som har blivit högern, var inte särskilt imponerade av demokratin. Liberaler och socialdemokrater samarbetade ganska ofta. Och så vidare. 1928, så, och vad man var rädd för vid den här tiden, det var ju då vänstern och bolsjevikerna, Ryssland då, som motarbetades enormt. Och den här affischen, den spelar nog en roll att socialdemokratin förlorade 1928. Och den visade också på hur man uppfattade då socialismen som en gemensam fördelning av kvinnor. Att de delades ut på ett slags kontor. Det hade en viss framgång skulle jag vilja påstå. Men här har vi dem. Per Albin. Det känner ni igen. Han är i mitten. Men vem är det? Hur många vet vem det här är? Jag vill bara veta det för min egen sinnesfrid. Ja, det är inte många alltså. Och ni behöver inte skämmas. Jag har frågat professorer i företagsekonomi. Vem är det? Och de vet inte. Och den här vet de ännu mindre. Men nu står det där. Det här är alltså Per Albin Hansson. Det här är Ernst Wigforss som blev finansminister och som var det jättelänge. Och det där är Gustav Möller, socialminister. Det är trojkan liksom som skapade svenska folkhemmet. Gedigna patriarker. Och ska vi vara lite snaskiga kan jag ju berätta då att Per Albin, han var ju bigamist. Han hade 2 kvinnor som han alternerade mellan. Wigforss var nog
han var inte så sexig av sig, han hade sin Eva. Medan Gustav Möller, som hade vuxit upp väldigt fattigt, aldrig liksom upplevt ett riktigt hem. Han blev förtjust i adelskvinnan Else Klen. Ja. Men han var en hedersman. Men han hade väldigt patriarkala föreställningar om vad kvinnor och män skulle göra. Och det kanske vi hinner till. Men Per Albin, han fick skriva då i Socialdemokraternas, de kvinnliga Socialdemokraternas tidning 1927 inför julen. Och då skriver han följande som jag haft väldigt kul åt i många år. 1927. Vi har hunnit så långt att vi kunnat börja reda det stora folkhemmet. Det är fråga om att där skapa trevnad och trivsel, göra det gott och varmt. För en kvinna borde det icke finnas en mer lockande uppgift. Kanske behövdes det blott att hon får ögonen på den, att hon får väckelsen för att hon ska komma med hela sin iver och hänförelse. Ja, nej, ni verkar helt nöjda med detta. Men man kan ju fundera på, vad säger han för någonting? Förmodligen menar han ingenting av det här. Han bara skriver i en kvinnotidning och han tycker att jag har folkhemmet. Han har börjat använda som metafor. Och, ja, vad ska vi göra med kvinnor i politiken? Vad ska vi göra med kvinnor i en demokrati? Det hade ju visat sig att med det demokratiska genombrottet så får vi en segregerad politik, en segregerad demokrati. Vi får liksom kvinnoorganisationer som är som små organisationer vid sidan av de stora SAP, Sveriges Arbetarparti och det lilla kvinnoförbundet. Vi får liksom, alla partier får sitt kvinnoförbund. Vi får en segregerad demokrati. Mm. Det är vad vi får. Och så tyckte de väl att det skulle vara. Och där fick kvinnor sitta då och vad de nu skulle göra där. Här har vi på partikongressen 36 och ni kanske ser att det står ett litet russin i kakan där. Men här händer någonting och det här är väldigt fascinerande. Och det är de får ju makten då 1932 efter de här som sossarna själva kallar för de tomma åren på 20-talet. När de inte riktigt visste hur de skulle sköta det här landet. Om de hade ju ett revolutionärt förflutet liksom, och det var ju socialism och vad var socialism. Och man tillsatte en socialiseringsutredning men det blev ingenting. Skulle man överta produktionsmedlen? Men gud så läskigt. Nej, men vad ska vi göra? Och det kommer att bli bråk. Och så till det var ju i Sovjet då. Så hade det ju blivit inbördeskrig. Och i Tyskland var det ju katastrof efter kriget. Och, nej, men vad ska vi göra? Men när de får makten nu 1932. Då är det som ni vet va. Med den svarta torsdagen och den stora depressionen. Som hade rullat in över Europa. Och som bidrar till nazismens framgång och så vidare, så får vi då den här svenska regeringen med de här tre männen och vi får ett nytt sätt att tänka så småningom. Och det är faktiskt, jag ger honom det, det är faktiskt Ernst här som kommer på att det var ju arbetslöshet i det här landet också, bara män då framförallt som räknades, kvinnor räknades inte riktigt in ännu. Som räknade ut att det är ju bättre att vi ger arbetslösa lite högre betalt. Det är ju bättre att staten sätter igång med ordentliga arbeten och betalar för det. För på det sättet så kommer konsumtionsmöjligheterna att komma igång. Och så börjar det hela att rulla igen. Det keynesianska sättet att tänka om ekonomi som då fungerade jättebra. Så det här blev som en helt ny kontext kan man säga. För det blir så möjligt. Det här är så fascinerande att se att om vi tittar på mellankrigstiden i Europa och vi ser liksom det nazistiska Tyskland som mer och mer börjar trampa fram, också det fascistiska Italien och så vidare, och sen i Sverige då så har vi en helt annan utveckling. Det är en Sonderweg kan man säga. En slags socialismen blir inte längre att man ska överta fabriker och produktionsmedel utan snarare att man ska skapa en slags, vad ska vi kalla det för, social infrastruktur eller någonting sånt där. Och där kommer kvinnor, där kommer genus in. Titta på den här bilden.
Där har man försökt liksom, den är väldigt sovjetisk i sin utformning. Väldigt. Ja. Nej, jag hoppar över Kaj Andersson. Hon är så tråkig. nu är jag elak. Alltså, Kaj Andersson, hon var redaktör för Morgonbris. Hon anade den här nya ekonomiska politiken. Så utvecklade hon en strategi som liksom fungerade så skulle liksom fungera i en sån här tudelad, egendomlig, segregerad demokrati. Att män och kvinnor är helt åtskilda. Och att kvinnors arbeten, uppgifter och roll var helt annorlunda än den manliga. Hon tänker sig att kvinnor som husmödrar, Kaj, ska uppfostras och utbildas till att bli goda konsumenter som indirekt ska styra produktionen. Ja. Det var ingen som på den tiden tog det på allvar heller. Det kallades för Kaj Anderssons madrasssocialism. Och istället så är det den här vackra kvinnan som kommer att spela en större roll. Henne känner ni till? En nickning? Nej. No. Alva Myrdal. Och det där är det berömda Myrdalhuset. Så. Och jag har ingen bild på Gunnar. Men det är Myrdal som då formulerar mellankrigstidens nya genusordning, fast det vet de inte riktigt om, men det är det de gör. De formulerar ett problem, nämligen att det här landet håller på att dö ut om det inte föds fler barn. Det är kris i befolkningsfrågan helt enkelt. Och det här, just det här med befolkningsfråga, det tycks vara just en sån här fråga som liksom laddar framförallt konservativa partier, fascistiska partier. Det är ett sätt att liksom befolkningen, barn, ja, men som abortfrågan idag till exempel, som också darrar till hela tiden. Varför är man så fascinerad av detta? Och här då så menade det här paret Myrdal att det är kris i befolkningsfrågan och därför måste vi sätta igång. Och så kommer hela det här sociala programmet för att skapa en infrastruktur som gör att män och kvinnor vill gifta sig. Det var förutsättningen för sexualitet på den här tiden kan jag säga. Och skaffa sig helst 4 barn. Och då ska staten hjälpa till. Och se till. Och här ser man hur liksom man föreställer sig, man kan se det som att man ska ordna ett genuskontrakt för människorna i det här landet där han ska få hjälp om vid arbetslöshet och som försörjare. Och hon ska få hjälp med barnen. Alva Myrdal föreställdes ju, hon föreställdes ju ett slags jämlikt samhälle där män och kvinnor skulle vara mer lika och dela lika och så vidare. Och hennes lösningar är sånt som ligger sedan framme på 70-talet och förverkligas i stor del faktiskt. Kindergarten som blir daghem och så vidare. Så att. Och här ska ni se. Om ni kan läsa. Här har ni hela liksom den sociala frågan, hela det här vad man ville, hur man ville omvandla Sverige. Och de här utredningarna, om ni går och tittar på dem, liksom SOU:erna som står stora, gedigna arbeten nere, där man verkligen går till botten med till exempel preventivmedel. Det hade ju varit förbjudet att försälja och visa, inte att sälja konstigt nog, det var väldigt hycklande där, men det. Och då gör de, eller abortfrågan. Nej, det gick inte. Abort är fortfarande liksom, det kommer vara förbjudet fram till 1973. Men vad är det? Ja. Istället blir det sterilisering. Utav de som, det är framförallt sådana som kallades för imbecilla och så. Men. Ja, ni ser barnbeklädnadsbidrag och så vidare. Och det är nu som man förbjuder att kvinnor som gifter sig och skaffar barn ska bli förbjudna att arbeta. Man förbjuder förbudet så att säga. Och så kommer kriget och det blir ju då reformstopp. Mycket av det här läggs på is och så visar det sig att den nationella frågan och kvinnofrågan, de brukar ofta gå ihop liksom. Det är någonting där liksom.
Och den största kvinnorörelsen som vi har haft i det här landet, den ser ni här bakom mig, det är Lottarörelsen som ramlar på. Och samtidigt så blev det ju väldigt tydligt att i den här demokratin som Sverige var, så hade man inte, där man hade planerat för vad som skulle hända vid ett krigsutbrott. Hur skulle vi göra? Hur såg det ut med försörjningen? Hade vi tillräckligt med spannmål? Skulle det bli nya potatisuppror? Nej, det skulle det inte. Vi har det här ordnat. Man ordnade med olika liksom, kommissioner och organisationer så att allting skulle flyta på. Väldigt reglerat. Väldigt reglerat. Bensin fick man inte ha. Ja, men ni vet allt det här. Sånt som vi kanske skulle behöva idag för att klara den här klimatkrisen. Det genomförde man så här. Men man hade inte tänkt på att hälften av befolkningen faktiskt var kvinnor. Så, och där fick man improvisera liksom vad de kunde tänkas hjälpa till med. Men det, då satt de igång själva och organiserade sig och skapade ett kartotek med kvinnor som var villiga att rycka ut om det skulle bli krig och så vidare. Privat alltså. Samlade man in 800 000 namn. Och om det skulle bli krigsfara så skulle man kunna ringa den och den och så vidare. Och sen fick man då det underbara lilla ordet ersättningsarbetskraft. Och så gjorde man en reklamfilm. Och där är fru Lojal som ni ser. Hon ska hoppa in när han ligger i beredskap. Och där står hon vid Åkes maskin, för han heter Åke. Och i filmen som jag tyvärr inte kan visa då, så får man se hur Åke kommer tillbaka efter kriget, eller efter sin inkallning. Och så går han fram till sin maskin och där står hon. Och vad säger hon då? Och förlåt Åke, säger hon. Ursäkta. Men han blir stolt över henne, det blir han faktiskt. Och sen får hon gå hem. Det är fascinerande med kvinnor och krig. Det är fascinerande med kvinnor och krig. För det är ett sånt här tillfälle där det kan bli kontraktsbrott. Liksom. Där män kallas ut och där kvinnor måste gå in och så vidare. Och ni vet ju då med, i England, i USA och så vidare. Men också i Sverige hur man får in kvinnor på manliga platser och så vidare. Men vad som händer efter andra världskriget, det vet ni också. Nämligen det att det blev en det är liksom som Lenin sa. Ett steg framåt, två steg tillbaka. Till skillnad från första världskriget där kvinnor får rösträtt i en rad länder och också tillgång till arbetsmarknaden och tillgång till universiteten på ett annat sätt. Så efter andra världskriget så är det backlash alltså. Då får vi husmorseran, åtminstone fram till 60-talet. Och här ser ni då hur läget såg ut i det här landet liksom. Och det här är alltså den modell och det folkhem som vissa politiska partier idag tycker att det ska vara så här. Det är så här det ska vara. Ja. Vi hade fortfarande ingen kvinna i regeringen. Barnbidraget kommer. Och sen den här sista då, social hemhjälp och husmorssemester. Det är typiskt, det är Gustav Möller, han på kanten där. Det är han som liksom skapar politik utav sin genuskontraktsföreställningar. Hon ska få hjälp och som husmor. Husmorssemester. Blir hon sjuk ska det komma in en kvinna och hjälpa henne i hemmet. I egen sydd uniform i ljusgrön tyg dessutom. Ja. Och man föreställer sig, och här expanderar den här idén om den segregerade demokratin, säger jag då. Det här med att kvinnor ska bli husmödrar. Här har ni Hemmets forskningsinstitut som har ritat upp en sån här ingenjörskarta på hur många steg man går mellan spis och avställningsyta vid spis. Det var den mesta. Så här har de räknat ut precis. Och hur mycket luft, så mycket, alltså hur mycket syre, vad vet jag, som går åt och så vidare. Och här har vi dem, husmödrarna på 50-talet. Hela det här. Vi hade inte varit med i kriget. Vi hade liksom kommit ut ur det här eländet med en fullständigt intakt infrastruktur. Vi kunde expandera. Den svenska ekonomin från 40, 50, 60-talet, den är osannolik. Det bara går upp, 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 upp. Inflationen också i och för sig. Och det behövs i och för sig arbetskraft. Och då börjar den här diskussionen igen. Liksom. What's the use of women? Vad ska vi ha kvinnorna till? Ska de vara hemma? Ska de vara ute? Ska de jobba? Ska de inte jobba? Ska vi rent av importera arbetskraft? Ja, det ska vi göra. Lite grann. Ja,
Ja, men kvinnor är bra. De har ju redan någonstans att bo. Det rationalistiska Sverige tänker. Ja. Men kvinnorna börjar också röra på sig. Hela problematiken blir på sätt och vis avförd till att bli en kvinnofråga. Någonting som utspelas mellan de här två. Hemmakvinnan, som hon kallades för, hemmafrun, och den yrkesarbetande kvinnan. Så. Finns inga daghem. Det finns ingen föräldraförsäkring. Det finns ingenting åt det hållet. Titta här. 1960. Det har inte hänt mycket. 10 000 daghemsplatser i hela landet. Några fler kvinnor har kommit in i riksdagen. Och en kvinna, här är hon, Ulla Lindström, i regeringen. Ja, det skiter vi. Men nu ska jag försöka sammanfatta här så vi kan hinna prata lite också. Vad som händer, och det här är för att dra in det teoretiska igen, in i det här, in i de här händelserna. Det är som att det blir en växande konflikt. Alltså ju mer som kvinnor dras in, ju mer möjligheter kvinnor får, ju mer växer en slags irritation och konflikt. Liksom. Så är det. Och på början på 60-talet så börjar den blomma ut. Här kommer en fantastisk liten skrift av Eva Moberg som heter Kvinnor och människor. Bara titeln tycker jag är helt underbar. Och där hon då gick emot hela det här att gifta kvinnor skulle vara försörjda och ta hand om en man. Som mycket väl kunde ta hand om sig själv. Här kommer den andra boken 62 som hade spelat en enorm roll. Och det är nu man åker runt i detta välorganiserade land och talar om det här med kvinnor, lönearbete, hur ska vi göra, hur ska vi organisera det hela och så vidare. Man sätter igång propaganda från radion, hemmafru byter yrke. Ja. Och så kommer då tredje vågens feminism och spel på. Och så får vi, alltså 60-talet kan man se som en enda, det är också fascinerande rent teoretiskt hur saker och ting förändras. Det liksom börjar med tankarna om det möjliga. Det blir en diskussion om hur kan vi göra? Hur kan man? Diskursen kommer först och sen kommer då 70-talet med en enorm revolutionär förändring av det lilla livet, av förutsättningar för män och kvinnor att kunna leva mer jämlika. Och det är, som min goda vän Rudolf Meidner sa en gång i världen, att Sverige är det mest extrema landet i världen. Här genomförde vi det på ett sätt som ingen annan hade gjort tidigare. Och det blev ju ett liv, det förfärliga 70-talet. Mm. Och där kom det. Nå, nu ska vi försöka återvända. Ja, det struntar vi. Vi ska återvända till den där tanken som gör att jag tror att man kan förstå den här utvecklingen bättre. Men också förstå det som händer idag. Och det är just det här, den växande irritationen. Om man tänker sig genusordningens segregering som en slags botten så här. Och så tänker ni er tankar om demokrati och allas lika rättigheter. Det är ju det som feminismen bygger på. Varför ska inte vi när de? Och så har vi liksom det ekonomiska systemet som struntar i om det är jude eller grek som det heter i Bibeln. Man eller kvinna utan tar den billigaste så att säga. Det blir också en påfrestning mot det här som jag kallar för genusordningen. Förstår ni lite? Ni tänker slags här. Bottenvåning. Mäns och kvinnors relationer bygger på en gammal traditionell genusordning. Där det hålls isär. Och så kommer de här krafterna. Så här, växande. Idéerna. Ekonomin. De nya möjligheterna. Och de kommer att utmana genusordningen. Det blir en konflikt. En genuskonflikt som jag kallar det för. Och det fascinerande med den här. Det är ju bättre, ju sämre. Att den här konflikten, den växer med sin lösning. Ju mer kvinnor som integreras på arbetsmarknaden, i politiken, i ekonomin, ju mer växer liksom förståelsen av den kvarvarande underordningen, de kvardröjande orättvisorna.
ska det vara på detta viset? Och det är ju vad vi ser idag. Det skulle jag vilja påstå. Och så att nu börjar det komma igen såna här föreställningar om att ja, kvinnor och män är ju ändå fundamentalt olika och vi ska ha olika ansvarsområden och så vidare. Ja. När vi stannar där så har vi några minuter på oss att om det är någon som vill fråga om något. Ja, tack för en intressant föreläsning. Bara det, alltså det du avslutar nu med vad som händer just nu i samhället och diskussionen. Hur kan du utveckla lite hur den nutida genusdebatten ser ut och med ja, olika, hur det utformas på olika sätt och vad... Jo, det blev lite rumphugget, det är alldeles riktigt. Det fascinerande är ju att från 70-talet med jämställdhetsdelegationen, med forum för kvinnliga forskare, ni ska veta det, att de som bekostade den här forskningen då från början, det var också från staten så att säga, va? Förstår ni? Det är en slags social ingenjörskonst som jag har skrivit om tidigare, men också här. Så vi får en expanderande diskussion om manligt och kvinnligt. Vad ska göras? Det ska delas lika. Det blir ett jävla tjafsande och pratande. Och det blir motstånd mot detta. Men så småningom skulle jag vilja påstå att jämställdhetspolitiken och den feministiska utomparlamentariska rörelsen, de liksom växte i slutet på 1900-talet fram så här. Ganska i harmoni liksom. Och man får mot slutet utav 1900-talet så kommer in en ny fråga inne i den feministiska diskussionen. Inte genusdiskussionen, men den feministiska diskussionen. Nämligen frågan om mäns våld mot kvinnor. Det är första gången. Alltså den tidiga feminismen skulle aldrig ha tagit upp den frågan. Skulle inte ha vågat, skulle inte ha kunnat, skulle inte ha tänkt så. Vi tänkte inte så. Men den kommer i slutet på 90-talet och den kommer in i jämställdhetspolitiken, så den börjar gå liksom så här, börjar få en sån här, och sen får vi en mer genustänkandet expanderar, eller vad ska vi säga, vi får begreppet, vi får just genusvetenskap, vilket jag tyckte på den tiden det begav sig att det var synd. Det var synd därför att det här tänkandet kring genus och kring en genusordning och det här med logikerna med segregering och den här bias som finns, att de här vetenskaperna är byggda på självklara omedvetna föreställningar om att det är man, människa så att säga. Det borde finnas i varje ämne och inte liksom petas ut vid en slags genus. Därför att då sätter det igång. Det som vi ser i homosociala miljöer, i segregerade miljöer, det kan bli extremisering. Och det kan man tycka ibland att det har hänt. Jag ska inte gå in på detaljer för det kan jag inte riktigt heller. Men vad man kunde se då, jag har gjort en slags försök att kartlägga vår tids feminismer då. Eftersom det då ska vara i pluralis. Och då kan man se att vi har då hela det här jämställdhetsväsendet som finns. Som är liksom ingår på arbetsmarknaden och man håller på. Så har vi då den så att säga vetenskapliga feminismen eller genusfeminismen. Genusvetenskapliga feminismen på högskolorna. Sen har vi det som jag har kallat för FI-feminismen. Feministisk initiativ som i sin tur är väldigt... Alltså där genusvetenskap och FI är ganska nära så här skulle jag tro, eller var i alla fall. Ja, vad har vi mer? Jo, och sen har vi det som jag kallar för ROX-feminismen, det vill säga de här organisationerna som har skapades på 80-talet för att hjälpa kvinnor i såna här våldssituationer. Och som har sin egen liksom, ja herregud. Så det är väldigt mycket. Sen har du också den feministiska ideologin då liksom breddats skulle man kunna säga om man är snäll. Det kan vara bra, men det kan också vara att man tappar fokus på just de här huvudpersonerna i världen. Det här sker ju samtidigt som vi får en sån här turn off på universiteten när postmodernism och poststrukturalism på 80-90-talet börjar göra sin entré. Och det här är ungefär samtidigt som kvinnoforskningen och genusforskningen börjar få en slags mera sammanhållning
sammanhållande, sammanhängande förståelse kring det som är den stora frågan. Varför är det på detta sättet? Varför har vi denna så tydliga, märkbara, empiriskt, enkelt att belägga underordning av kvinnor? Vad är det för någonting? Vad beror det på? Med de här nya strömningarna som då svepte med sig psykoanalysen, exit Freud, och det var ju roligt i och för sig med tanke på hans idéer om kvinnor, men ändå, marxismen for där, de stora berättelserna och sanningarna blev ifrågasatta. Säger du ja? Min sanning är lika viktig. Så att det blir ett upphackande, så att säga. Och det tycker jag har varit, kanske inte varit så produktivt, så att säga. Så där är vi väl nu. Och där man inom den politiska delen, alltså utomparlamentariska feminismen, fyrfeminismen, så har man ju breddat sig. Det har ju kommit andra rörelser in. Antirasism, HBTQ alltså, och så vidare. Så att själva den här grundproblematiken som har ju blivit ifrågasatt, eller den har blivit utgeggad. Men låt mig då säga vad jag, läsa upp vad jag skrev här i början på min, den här boken som kom ut 1902, höll jag på att säga. Jo, jo. Nå, 2002. Människans liv, människors liv på jorden formas knappast av rättvisa. Och den som har ska värda givet, från den som inget har ska upptagas. Så lyder den beklämmande Lukas-principen. I denna värld av orättvisa pågår det upprörande kränkningar varje dag. Nog tycks det som om män har det värst, rent statistiskt, dödade i krig och terror, inspärrade i läger, fängelse, offer för mord och rån och annan övervåld. Klass, ras, nationell, etnisk eller annan grupptillhörighet kan därför tyckas vara de begrepp, de sorteringsinstrument som bäst analyserar världens orättvisor och vidrigheter. Ja, förvisso, släng dem inte. Men det räcker inte, ty det finns systrar, döttrar, mödrar och hustrur som lever andra liv bredvid under helt andra villkor. Och i alla dessa ordningar är det sorten kvinna som utgör det sociala bottenskiktet. Skrev jag. Och vad som hände på hösten 1917, när vi får MeToo. Det är ju, jag kommer ihåg det, de ringde mig från P3. Jag satt hos läkare. Jag skulle få min bröstcancerdiagnos, det visste jag inte. Är det bra nu? Så det är inte. Men i alla fall. Och då frågade de om jag ville komma och prata om MeToo i P3. Ja, absolut, sa jag. Och tänkte, äntligen får vi tillbaka de här figurerna i diskussionen, män, kvinnor. För det här är ju, det var ju på den planet som det här diskuterades, så att säga. Och jag tyckte att det var bra. Vad som också slog mig då, det var ju att trots att vi från 1970-80 fram till nu har haft en revolutionär utveckling när det gäller kvinnors utbildning och kvinnors deltagande i arbetslivet, så har den inte följts upp utav en forskning. För det är ju det här, det är ju på arbetsmarknaden som sammanstötningen äger rum, som gamla genuskontrakt, för att använda det begreppet då. Plötsligt vet folk inte riktigt hur de ska uppföra sig, hur de ska förhålla sig. Kvinnliga strategier byggda på en genusrationalitet där de är könet. Där man ska utnyttja sin sexualitet. Det är inget vidare. Det är kanske inget vidare vapen i den här nya, på det här nya området, så att säga. Män som inte riktigt har förstått att kvinnor inte längre är deras bihang eller, ja, sådär, hjälpreda eller lilla A som ska komma och så. Så att det är här som det har skett, va? Och det tycker jag är fascinerande. Men vi ser ju också backlashen. Det gör vi ju. Och det är den som kommer framförallt då från,
Det är den som kommer högerifrån. Där den här ordningen, det här är ju inte bara ett svenskt exempel, vi har kommit väldigt långt. Men det sker ju i alla länder som har en demokrati, så kommer den här konflikten att expandera. Och den gör det. Och då får vi de här konflikterna och då får vi det här motståndet. Om det är någonting i tider av mörknande framtid som gör att människor, då kommer genus till ytan, skulle jag vilja säga. Någon jävla ordning ska det vara i världen och män och kvinnor på var sina platser. Vi har inte råd med den här ljusa framtidens glada experimentella lekar mellan kön och så vidare, anser man då. Så skulle jag säga till. Ja. Jag har bara, det dök upp plötsligt nu, om du har några åsikter om Jordan Peterson och hans I saw it coming. På 90-talet så höll jag på ideligen att diskutera över min kompetensnivå. Det var ganska jobbigt faktiskt, därför att man fick prata med neurokirurger och fysiologer som hela tiden envist tjatade om att det var just en sån här grundläggande skillnad mellan kön. Det är ju liksom, det är ju vad de har att komma med. Och biologi mot kultur, så att säga, va. Så att, och nu kommer det igen. Det märker jag. Och just med den här, också med den här Jordan då, som ska få så oerhört, varför han nu får så oerhört mycket utrymme, kan man ju också fråga sig liksom. Nej, han har fel. Han har helt och hållet fel. Nu kommer de här, det här pågick, det var för några år sedan i Norge var likadant. Nämligen att man visar på, det var idén idag tror jag, eller igår, just det här med att jaha, nu har vi haft dessa jämställda välfärdsländer och vi ser att män och kvinnor fortsätter att välja olika. Alltså har vi belägg på att könen är olika, halleluja. Och här har vi låtit oss villfaras utav hysteriska genusforskare och sådär. Men för det första, det här tänkandet om genus, tror de att det utraderas på bara några decennier om vad manligt och kvinnligt är? Det är det första liksom. Det är en av de verkligt djupgående kulturella memer som vi inte blir av med i första taget. Det andra är att kultur, det är så pass, det hade vi väl på känn, nu pratar jag återigen över min kompetensnivå, det är förbannat också, men det är, det är alltså, hur ska jag säga, kultur är liksom allt. Vi får stå ut med det, och det är inte någon, och det är väl därför också som det här rolltänkandet var så banalt liksom, eller var fel. Jonas Ehrenberg, vet ni vem han är? Ni har för ett cetera eller vad det är. Han på 80-talet så skulle han liksom visa på att han, det var ju bara roller. Man kan lika gärna byta liksom. Nu ska jag vara kvinna ett tag. Det går ju inte, det funkar ju inte så. Det är synd att ni inte har den här, ni kanske inte vet vad det är längre, men en gång i världen på datorer så stoppade man in en diskett. Det har ni i alla fall hört talas om, va? Ja. Det kunde vara en sån här, det var hemskt. Och så var det lite hårdare. Vad som hände sen var att man formaterade den. Om vi nu tänker oss att vi föds in i en värld med de här tankarna om manligt och kvinnligt som är så genomsyrade på alla nivåer, så blir vi redan som bebisar formaterade till kvinnligt och manligt på ett sätt som inte går att få bort nästan. Det är som att vara, man bestämmer sig för att man ska bli holländare när man är 52. Det går inte. Man kommer alltid vara en svensk som vill bli en holländare. Om ni förstår liknelsen, det kanske inte är så bra, men ändå. Så att det är den kulturella präglingen, för att använda ett gammalmodigt uttryck, är otroligt stark. Och dessutom så har det ju hela tiden, det här har inte varit en enkel rörelse, alltså den här jämställda världen, det har ju varit ett ideal. I verkligheten så har vi ju haft
en uppdelning från början, och vi har haft kvinnor som har inte alls har accepterat att man ska liksom ändra sig, eller män som inte har ändrat sig och så vidare. Så vi har haft väldigt stereotypa genusformer, och framförallt nu när det blir allt mer konservativt och mörk framtid. Så att, nej, men samtidigt skulle jag inte vilja sitta där med honom. Eftersom han är så arrogant och tror att han... Då skulle jag verkligen få jobba på innan för att liksom hitta de där argumenten. Det är så svårt därför att han vill inte låta sig övertygas heller om någonting annat. Sen kan man ju säga att det som många reagerar på, jag också, det är ju det här att man kan liksom flyta mellan olika kön om man har lust för det. Det tycker jag låter lite grann som Johan Ehrenberg igen. Jag tror inte alls att det går så enkelt liksom. Och jag tror ju på att det finns en kropp. Problemet med hela genusdiskursen, den handlar ju om att den kvinnliga kroppen predestinerar kvinnor till att liksom inte kunna tänka, för att uttrycka det väldigt vulgärt och enkelt liksom. Att det är den som... Och det är klart att vi har reagerat på det väldigt hårt. När rösträttskampen började så var den stora frågan liksom, den gick ju ut på det att kvinnor var en sån annorlunda sort. Så de kunde ju inte ha det här ansvaret för stat och politik och militär. Så att vad de här rösträttskvinnorna försökte, antingen kunde de säga, jo vi är visst likadana, kunde de säga. Det är lite any get your gun, allt du kan jag göra bättre liksom. Eller kunde de köra den här Ellen Key-varianten, ja vi är annorlunda. Och just därför, i kraft av vår kvinnlighet, ska vi komma och tillföra världen våra goder. Och det visar liksom hur klaustrofobiskt litet utrymme har varit för kvinnor att kunna antingen vara ena eller andra. Och på 60- och 70-talet skulle man ju aldrig drömt om att säga att man hade mens och att det var därför man kanske inte riktigt var i form. Eller klimakteriet. Eller barnafödandet. Så där trollade vi ju bort det som var mycket av den kvinnliga erfarenheten faktiskt som sitter i kroppen. Och det här är inte helt lätt liksom. Att navigera mellan likhet och särart. Mm. Där. Vi har tid för en fråga till. Men... En fråga till. Tusen tack för en fantastisk föreläsning. Jag undrar lite, dina tankar kring identitetspolitik, är den styrka för feminismen och genusdebatten, eller är den ett hot? Alltså det är ju problematiskt. Det låg ju, jag kommer ihåg hur vi kämpade med det här, alltså vi som då... Det fanns ju där på 70-80-talet just det här liksom två falanger, likhet och särart. Och det finns ju en frestelse i särartens kvinnlighet liksom, att ingå i den här gemenskapen. Men jag var alldeles för nära den där verkligheten som hade funnits på 50-talet. Den här genuskvinnligheten på 50-talet med sina syjuntor, med sina sockerkakor, med att städa, med att vara kvinna överhuvudtaget liksom, på det sättet. Så att jag kunde inte finna att det var en väg att gå. Utan jag hakar på Simone de Beauvoir och ja, så. Nej, jag vet vad identitetspolitik är, kan man fråga sig. Det är att liksom att man ska tillhöra en grupp. En idé. Alltså problemet är ju precis som med, jag håller mig till kvinnor för det kan jag. Att accepterar man då att man ingår i det här kvinnogettot så att säga, då kommer man ju inte ut ur det. Då blir man ju bestämd vilka egenskaper man ska ha, vilken sort man är, vilka kläder man ska bära. För mig känns det väldigt fjärrande. Så. Nej, jag tycker det är svårt. Ja, vad roligt att vara här hörni. Mm. Jag brukar vara på bibliotek i den mån jag är ute överhuvudtaget. Och då sitter det ja, såna här vithåriga saker som jag älskar i och för sig. Men ändå, så är det roligt att se lite yngre. Tack så mycket, jätteroligt att komma.